No excuse. Det finns inga ursäkter. Oh, I know what you're saying. Ja, jag vet vad du säger. I'm too old to go to Bible school. Jag är för gammal att gå på bibelskolan. No, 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 no. Nej. When we were in language school, när vi gick på språkskolan, there was a 65-year-old couple. Så var det ett 65-årigt par. 65 years of age. 65 år gamla. Going to the mission field for the first time. Som skulle åka ut på missionsfältet för första gången. Learning Spanish. Och lärde sig spanska. And I asked them, what are you going to do? Och jag frågade, vad ska ni göra? They said, we're going to plant churches all vi over ska Latin plantera America. församlingar ut över hela Sydamerika. Hallelujah! Halleluja! First John chapter 3. Första Johannes kapitel 3. Verses 1 through 3. Vers 1, 2, 3. Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Se vilken kärlek Fadern har skänkt oss, att vi får kallas Guds barn. Och det är vi också. Världen känner oss inte därför att den inte har lärt känna honom. Beloved, now are we the sons of God, and it does not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Mina älskade, vi är nu Guds barn, och vad vi ska bli är ännu inte uppenbarat. Men vi vet att när han uppenbaras kommer vi att bli lika honom, ty då får vi se honom sådan han är. And every man that has his hope in him purifies himself, even as he is pure. Och var och en som har detta hopp till honom renar sig liksom han är ren. That's our text for tonight. Det är vår text ikväll. We've asked God to speak to our lives. Och vi har bett Gud att tala till våra liv. He will. Och han kommer att göra det. God gave me this message a few weeks ago. Gud gav det här budskapet till mig för några veckor sedan. I want to share it with you tonight. Jag vill dela det med dig ikväll. A few weeks ago I was going through the television channels. För några veckor sedan så flippade jag på tvn, gick igenom kanalerna. I wanted to watch some news. Jag ville se nyheter. And I came to the end of a entertainment news program. Och jag kom till slutet av ett underhållningsnyhetsprogram. And there was a teenage boy talking about a rock superstar. Och det var en tonårspojke som talade om en rockstjärna, en superstjärna. And the young boy looked like he was under some type of spell. Och den här pojken såg ut som han var under någon slags förbannelse. He was about 12 or 13 years old. Han var 12-13 år gammal. He was looking in the camera. Och han tittade in i kameran. And this is what he said about the rock superstar. Och så här sa han om den här rockstjärnan. I want to sing like him. Jag vill sjunga som han. I want to dance. Jag vill dansa som han. I want to look like Jag vill se him. ut som han. I want to walk like Jag vill him. gå som han. I want to think. Jag vill tänka som han. He was totally mesmerized. Han var helt och hållet upptagen, intagen av den här stjärnan. And it broke my heart. Och det bröt mitt hjärta. And I wanted to grab the kid and say to him, Och jag ville ta tag i pojken och rädda honom och säga till honom: there's nothing there. det finns ingenting där. It's all emptiness. Det är bara tomhet. You've been lied to. Du har blivit ljugen. Du har gått på en lögn. I was already working on this message. Jag arbetade redan på den här predikan. And that young boy's story put fuel on the fire. Och den här pojkens story kastade ved på elden. Now before going any further, Och innan vi går längre, let me say it's okay to have people that you look up to. låt mig säga att det är okej att ha människor du ser upp till. There's nothing wrong with that. Det finns inget fel med det. If you love computers, Om du älskar datorer, there's nothing wrong with admiring the man Bill Gates. så är det inget fel med att beundra mannen Bill Gates. How many have ever heard of Bill Hur Gates? många har hört talas om Bill Gates? He's a very wealthy man. Han är en mycket rik man. His wife and he gave Hans fru och han gav $43 billion 43 miljarder dollar to help disease-stricken people around the world. för att hjälpa sjuka människor över världen. 43 billion. 43 miljarder. He's a very wealthy man. Han är en mycket rik man. My son loves computers. Min son älskar datorer. My son's an American football player. Och han spelar amerikansk fotboll också. He's big. Han är stor. He's strong. Han är stark. He loves sports. Han älskar sport. But he also loves computers. Men han älskar också datorer. And I said, son, what do you want to do when you grow up? Och jag säger, min son, vad vill du göra när du växer upp? He said, either play professional football Han säger, antingen bli proffsfotbollsspelare or eller I want Bill Gates to work for me. jag vill att Bill Gates ska jobba för mig. It's good to have dreams. Det är bra att ha drömmar.
There's young people that want to be movie directors. Det finns unga människor som vill bli filmregissörer. They want to be as well known as Steven Spielberg. De vill bli lika kända som Steven Spielberg. If you play basketball, Om du spelar basket, maybe you want to be like Michael Jordan. kanske du vill bli som Michael Jordan. If you play golf, Om du spelar golf, maybe you want to be like that. Where's she from? That Annika lady. så kanske du vill bli som hon. Var är hon nu ifrån, här Annika Sörenstam? What a woman. Ja, vilken kvinna. She came to Dallas. Hon kom till Dallas. Dallas Fort Worth. Dallas Fort Worth. It was wonderful. Det var underbart. It was wonderful. Det var underbart. She handled herself so well. Och hon skötte sig så bra. America fell in love with that Swedish woman. Amerika blev förälskad i den här svenska kvinnan. A lot of men didn't know how to handle her. Många män visste inte hur de skulle handskas med henne. She stepped into a man's world. Och hon klev in i männens värld. It was wonderful. Det var underbart. Thank you, Sweden. Tack Sverige! We needed that. Vi behövde det. But maybe you want to play golf like Annika. Du kanske vill spela golf som Annika. Maybe you're into high jumping. Du kanske vill bli höjdhoppare. There's a young lady here, I believe her name's Kajsa or Kisa. Som Kajsa. Kajsa. Kajsa Bergqvist. How many have heard of her? Hur många har hört talas om henne? And you want to jump like her Och one du vill day. hoppa som hon gör en dag. Maybe you want to race Du cars. kanske vill köra bil. And you have your eyes on other professional racers. Och du har dina ögon på andra professionella racerförare. It's okay to have Det är people out okej there. att ha människor så som du beundrar. How many remember Zorro? Hur många kommer ihåg Zorro? When I was a little boy, När jag var en liten pojke he was my hero. så var han min hjälte. I would put a cape on. Jag hade en kåpa, en cape på. I would put a mask Och on. jag hade mask på A ögonen. black mask. En svart mask. I would get a color crayon. Jag tog en färgkrita. And I'd run around the house. Och jag sprang omkring i huset. Putting big Z's Och all over skrev the Z walls. över väggarna. My mother hated Zorro. Min mamma hatade Zorro. He was my hero. Han var min hjälte. Let's talk about God. Låt oss tala om Gud. How does God look at people? Hur ser Gud på människor? How does God look at people? Hur ser Gud på människor? We're going to go deep in just a minute. Vi ska gå djupt om ett tag. But how does he look at people? Men hur ser han på människor? How does he see you tonight? Hur ser han på dig ikväll? Do you think he's looking at the color of your hair? Tror han tittar på din hårfärg? Do you think he's looking at your body shape? Tror han tittar på din kroppsform? You know there's 3 body shapes. Det finns 3 kroppsformer. The apple, Äpplet, the pear, päronet and the banana. och bananen. Don't look around. Se dig inte omkring. I can see it now. Jag kan se det nu. You get to the end of the conference. Du kommer till slutet av You konferensen. go back to your home. Du åker hem igen And someone says, och någon säger: what did you learn at the European vad conference? lär du dig på Europakonferensen? I learned that I'm a pear. Jag lärde mig att jag är päron. Do you think God cares? Tror du Gud bryr sig om det? Do you think he's looking down? Tror du han tittar ner? Some of us look in the mirror. En del av oss tittar i spegeln We look at ourselves. och tittar på oss själva. We look at our ears. Tittar på våra öron And we say, honey, come here for a minute. och säger: älskling, kom ett tag. Look at these 2 ears. Titta på de här 2 öronen. Is that one shorter than this one? Är det här kortare än det andra? Go get a ruler. Ta en mätsticka, en And linjal, you measure it. och så mäter du den. Go, it is. Ja, det är det. This ear's shorter than the Det här other. örat är kortare än det andra. What do you think God's doing? Vad tror du Gud gör? He's looking down at you, Han tittar ner på dig going, oh och säger: no, åh nej, she noticed hon la märke till det. my mistake. Åh, mitt misstag. God doesn't care. Gud bryr sig inte. When Samuel went to choose När David, Samuel skulle utvälja David said God looks at the heart. så sa han: Gud ser till hjärtat. Man looks at the outward Människan appearance. ser till det yttre. God looks at the heart. Men Gud ser till hjärtat. Turn to your neighbor and say, God's looking Vänd till inside. din granne och säg: Gud tittar på insidan.
Now remember, Kom ihåg. remember when Jesus came to the end of his temptations. Kom ihåg när Jesus kom till slutet av sina frestelser. 40-day fast. 40 dagars fasta. He's being baptized by John. Han blir döpt av Johannes. And a dove comes down from Och heaven. en duva kommer ner från himlen. And there's a voice. Och en röst hörs. And this is what it says. Och det här är vad han säger. This is my beloved son. Det här är min älskade son. Don't you love his hair? Älskar du inte hans hår? Look at his beautiful eyes. Se på hans vackra ögon. No. Nej. This is my beloved son. Detta är min älskade